interpellationssvar. Kammaren övergår nu till att debattera statsrådens svar på ledamöters interpellationer. Och vi börjar med miljö- och klimatminister Per Bodlund, Miljöpartiet, på svar på interpellation 752 av Alexandra Anstrell, Moderaterna, buller från vindkraftverk. Varsågod, ministern. Tack så mycket, fru talman. Alexandra Anstrell har frågat mig om jag har tagit några initiativ till att genomföra en övergripande analys för att granska effekterna av hur den omfattande vindkraftens buller påverkar våra medborgare och hur det i så fall kan regleras bättre. Samt om jag får avsikt att initiera mer forskning för att studera hur människor påverkas långsiktigt av vindkraftens buller. Vidare har Alexandra Anstrell frågat om jag kan tänka mig att initiera en parlamentarisk kommission med uppgift att genomföra riskanalys och arbete för att lägga fast demokratiska strategier för land- och havsbaserad vindkraft. Låt mig inleda med att riksdagen har, efter förslag från regeringen, antagit målet att 100% av elproduktionen ska vara förnybar 2040. Vindkraften byggs nu ut kraftigt och jag förväntar mig att en fortsatt utbyggnad kommer att bidra till att möjliggöra klimatomställningen. Vindkraftverk kan under vissa förutsättningar alstra buller med en karaktär som ökar risken för störning. Det kan även förekomma påtagligt lågfrekvent buller. Detta tas upp och beskrivs i Naturvårdsverkets reviderade vägledning om buller från vindkraftverk som publicerades i december 2020. Enligt vägledningen bör riktvärdet för buller utomhus skärpas om ljudet återkommande och påtagligt varierar i styrka och karaktär, det som kallas amplitudmodulation. Folkhälsomyndigheten har gett ut allmänna råd med riktvärden som också omfattar lågfrekvent buller. Naturvårdsverket har förtydligat att dessa riktvärden bör beaktas vid planeringen av nya vindkraftsparker. I Naturvårdsverkets vägledning redovisas också den studie om sömnstörning som Alexandra Anstrell hänvisar till. Studiens syfte var att undersöka vindkraftsbullers påverkan på sömn och genomfördes med nivåer inomhus som är högre än de som är tillåtna i Sverige. Resultaten är därför inte direkt överförbara till svenska förhållanden. Det går inte att utesluta att sömnen kan påverkas av vindkraftsbuller som påtagligt varierar i styrka och karaktär, men Naturvårdsverket har bedömt att risken för det är liten. När det gäller frågan om forskning hänvisar jag återigen till forskningsprogrammet Vindval som har pågått i många år och omfattar vindkraftens påverkan på människor, natur och miljö. Programmet drivs och finansieras av Statens energimyndighet och Naturvårdsverket. Inom Vindval pågår nu arbete med att ta fram en rapport som sammanfattar vindkraftens påverkan på människor, inklusive konsekvenser av buller. Rapporten kommer att publiceras senare i år. Förutom forskningen inom Vindval finns också ett mer tekniskt inriktat program kallat Vindel. Energimyndigheten genomför dessutom satsningar på att bygga upp kompetens och kunskap om vindkraft hos olika aktörer, både lokalt och regionalt. Även om det vore välkommet med mer forskning om hur människor påverkas långsiktigt av vindkraftverkens buller är de riktvärden vi har idag väl avvägda. I jämförelse med de negativa hälsoeffekter som accepteras från andra bullerkällor i samhället har vindkraftsbuller en relativt sträng reglering. Jag ser därför inte anledning att nu se över dagens reglering eller initiera ytterligare forskning om vindkraftens påverkan på människor. Som svar på frågan om att lägga fast demokratiska strategier för vindkraft vill jag lyfta upp den nyligen reviderade utredningen om kommunal tillstyrkan av anläggande av vindkraft. Syftet med utredningen var bland annat att göra miljöprövningen av vindkraftsanläggningar på land mer rättssäker och förutsägbar, vilket är viktiga delar i den demokratiska förankringen vid utbyggnad av vindkraft. Utredningens betänkande överlämnades den 22 juni 2021 och har nu remitterats. I januari i år presenterade generaldirektörerna för Naturvårdsverket och Energimyndigheten en gemensam nationell strategi för en hållbar vindkraftsutbyggnad. Syftet med strategin är att skapa förutsättningar för att utbyggnaden av vindkraft framöver kan ske hållbart samt med ett större mått av samsyn och förutsägbarhet. Bedöms den kunna bidra till att möta de energi- och klimatpolitiska målen samt de framtida ökande elbehoven och en ändamålsenlig elnätsutveckling. Inom regeringskansliet bereds för närvarande förslag till nationella havsplaner. Syftet med havsplanerna är att bidra till en långsiktigt hållbar utveckling.
Havsplanerna kommer att ge vägledning till myndigheter och kommuner vid planläggning och prövning av anspråk på användning av de områden som omfattas av planerna, så att områdena kan användas för det eller de ändamål som de är mest lämpade för med hänsyn till områdenas beskaffenhet och läge, samt också de behov som finns. Planerna ska även främja samexistens mellan olika verksamheter och användningsområden. I havsplanerna kommer områden där energiutvinning bedöms vara den mest lämpliga användningen att pekas ut. Sammanfattningsvis pågår det en rad aktiviteter för att skapa förutsättningar för att utbyggnaden av vindkraften framöver kan ske hållbart samt med ett större mått av samsyn och förutsägbarhet. Jag ser därför inte anledning att initiera en parlamentarisk kommission eller nu vidta några ytterligare åtgärder i fråga om land- och havsbaserad vindkraft. Avslutningsvis vill jag upprepa tidigare svar till Alexandra Anstrell. Jag avser att fortsatt följa vindkraftsfrågan noga och verka för samexistens mellan vindkraft och andra intressen och att tillvarata potentialen i att vindkraftsproducerad el effektivt bidrar till att Sverige blir världens första fossilfria välfärdsland. Tack så mycket, och då går ordet till Alexandra Anstrell, Moderaterna. Varsågod. Tack, fru talman. Tack, minister Bolund, för svaret. Då var det visst dags för fredagar med Bolund igen. I den här interpellationen så ställer jag ett antal frågor till miljö- och klimatministern som handlar just om buller som uppstår av just vindkraftverk. Fru talman, jag har fått lära mig att påtagligt lågfrekvent buller ofta upplevs som mer störande än allt annat buller. Vanliga bostadsfasader och fönster har ofta dålig ljudisolering och låga frekvenser i låga frekvenser, och det lågfrekventa ljudet kan dessutom förstärkas inomhus. Kanske speciellt i gamla trähus på landet som byggdes för ganska länge sedan. Därför är det inte ovanligt att upplevelsen av lågfrekvent buller är starkare inomhus än utomhus, vilket även gäller såklart för vindkraftsbuller. I somras så mötte jag en man som heter Torbjörn. Torbjörns hus, det ligger så illa placerat att det ligger mellan två vindkraftsparker. Han berättade för mig att han har varit tvungen att tälta i sommar för att hans hus har blivit som en resonanslåda. Det är inte på något sätt rimligt att Torbjörn eller någon annan person ska behöva hamna i kläm på det här sättet. Men när jag frågar minister Bolund om buller så är svaret att riktvärdena vi har idag är väl avvägda. Jag undrar egentligen vad ministern säger till en person vars hus har blivit resonanslåda och inte går att bo i längre på samma premisser längre. Jag tycker inte att det är schysst. Jag tycker inte att det är så här vi ska behandla våra medborgare. Fru talman, de vanligaste olägenheterna av omgivningsbuller orsakar det är att störning och sömnrubbning. I Finland har man gjort vetenskapliga studier av eventuellt skadliga effekter av infraljud från vindkraftverk på människors hälsa. Den här undersökningen visade att vindkraftverken förändrade ljudmiljön i bostäderna i en urban riktning. Jag tänker om man har exempelvis valt att bo i Kaxås eller Borgvattnet, då är det nog inte för att man längtar efter en urban ljudmiljö. Snarare tvärtom. Det vi vet är att vindkraftsljud påverkar människors upplevelse av sömnens återhämtande effekt och har också en signifikant inverkan på drömsömnen. Det visar en studie från Göteborgs universitet. Den som bor mindre än en kilometer från ett vindkraftverk både sover sämre och har kortare drömsömn än andra. Och sömnen är ju viktig för våran hälsa. Den behövs för att vi ska återhämta oss, för att vi ska kunna bearbeta alla intryck, för att man lättare ska kunna klara stress och påfrestningar under dagen. Det minskar också risken för sjukdomar. Det är jobbigt kanske att inte sova under några nätter. Det har vi säkert alla provat under några av olika anledningar. Men som tur är det inte farligt. Men det som händer är när det här blir långvarigt. Om sömnsvårigheterna håller i sig så att det är svårt att komma till rätta med dem. Då är det ju så att när man inte får en bra sömn så fungerar man ju sämre i stort sett på alla sätt. Det är lite svårare att orka med alla påfrestningar. Immunförsvaret försämras, vilket gör att man lättare blir sjuk. Sen är det ju också så att sömnen påverkar hjärnans centrum för mättnad och hunger. Så man kan känna sig hungrigare, man får dålig blodsockerbalans och så vidare och så vidare. Det sker alltså livsviktiga processer i kroppen när vi sover. De sätts ur spel om inte vi får sova ordentligt. Men ministern verkar inte se någon anledning att se över dagens reglering eller initiera ytterligare forskning om vindkraftens påverkan på människor. Det här ändå fast ministern dessutom vill se en sån enorm utökning av vindkraften i Sverige. Det kommer liksom inte låta mindre. Fru talman, i min värld är det här inte rimligt. Tack. Tack så mycket, miljö- och klimatminister Per Bodlund, Miljöpartiet. Varsågod. Ja, tack så mycket, fru talman.
Det är ju viktigt att man kan få olika samhällsintressen att mötas och göra en rimlig avvägning av dem. Där tror jag att jag och Alexandra Anstrell delar den uppfattningen, hoppas jag. Och det gäller såklart även för vindkraften. Och därför är jag ju glad också att man har verkligen granskat vindkraften ur väldigt många olika dimensioner. Men inte minst när det gäller buller. Och man har också gjort bedömningar från våra expertmyndigheter. Som jag nog skulle bedöma är större experter än både Alexandra Anstrell och jag är. Och där är väl min fråga till Alexandra Anstrell. Ska vi inte lita på våra experter och våra expertmyndigheter när de sätter gränsvärden för till exempel buller från vindkraft? Där är ju den entydiga bilden, det svar som vi får, är ju att vindkraften är strängt reglerad om man jämför med många andra bullerkällor. Och det är väl där jag också lite grann skulle vilja höra Alexandra Anstrells syn. Är det just vindkraftens buller som är särskilt viktigt för Alexandra Anstrell? För att buller är ett samhällsproblem, det borde vi kunna vara eniga om. Det har gjorts många studier som visar på att buller skapar utmaningar i samhället, hälsoproblem, skapar problem för människors välmående. Och där är väl min syn att vi ska hantera buller generellt och göra vad vi kan för att minska problemen med buller som inkräktar på människors tillvaro, oavsett var man bor i vårt land. Regeringen har till exempel nyligen gjort det möjligt för polisen att slå till mot de som förorenar med väldigt högt buller i form av musik från bilar som kör längs våra gator i städer i Sverige. Och kan då ge omedelbara böter till dem just för att man då kan faktiskt förhindra den konflikten. Förhindra att människor växer sin sömn, att barn i barnfamiljer inte kan sova på nätterna eller att äldre på våra äldreboende inte får en nattsömn. Min syn är ju att vi har ett ansvar att agera mot buller oavsett varifrån det kommer, vilken källa det har. Men där hör jag inte att Alexandra Anstrell är, utan Alexandra Anstrell är ju som vanligt fokuserad bara på att hela tiden i varje interpellationsdebatt hitta problem och utmaningar just kopplat till vindkraft och återkommande hela tiden mata på med problembeskrivningar. Och det är väl där jag lite grann undrar vad som Alexandra Anstrell egentligen har för syfte med det här sättet att arbeta. Är syftet att ifrågasätta vindkraftsutvecklingen? För det är ju inte det som man hör från officiellt håll från Moderaterna. När jag har debatterat med Moderaternas miljöpolitiska talesperson Jessica Rosenkrantz så säger hon att Moderaterna är för vindkraft. Men det enda Alexandra Anstrell står i talarstolen och pratar om är bara om utmaningar, svårigheter och hinder. Och gärna hela tiden säger att utbyggnaden av vindkraften bara är till problem. Och där blir jag ju bekymrad. För att jag pratar ju med industrin, pratar med näringslivet och hör vad de ber oss om. Ett exempel på det är ju den här artikeln från Dagens Industri som kom för bara någon vecka sedan. Där företrädare för några av Sveriges tyngsta industrier, LKAB, Holmen, Ovako och SCA, ber oss om att öka takten. Att bygga ut vindkraften mera för att den är så väsentlig. Deras kunder vill ha ren förnybar el i de produkter som de levererar. Och min fråga där till Alexandra Anstrell är, tycker Alexandra Anstrell att vi ska lyssna till de behov som näringslivet nu har av att få mer ren el? Och då också väga in det när vi gör avvägningen mot samhällsutmaningar som till exempel buller kopplat från vindkraftverk. Eller tycker Alexandra Anstrell att vi ska strunta i industrins behov och bara se till anekdotiska berättelser om människor som påverkas av buller? Där finns det ju många anekdotiska berättelser från bullerproblem runt om hela landet från många olika källor. Tack så mycket. Alexandra Anstrell, Moderaterna, varsågod. Tack, fru talman. Nu handlar ju just den här debatten just om buller kopplat till vindkraft. Andra debatter får vi ta i vanlig ordning. Jag tänker att det är viktigt att vi måste kunna se problemen för att man ska kunna göra någonting åt det. Om man sopar dem under mattan, då blir det ingenting gjort. Men det verkar vara regeringens paradgren. Jag strävar inte efter en urban ljudmiljö i skogen. All användning av energi påverkar våran miljö. Till exempel kan ju naturen, människorna och djuren runt omkring kraftverken påverkas av anläggningen och byggnaden av den. Därför är det viktigt att kraftverksägaren värnar om den kringliggande miljön. Att bygga kraftverk och dra kraftnät innebär ett ganska så kraftigt ingrepp i landskapet.
Att bygga och driva produktionsanläggningar kräver råmaterial och många energislag ger upphov till exempelvis utsläpp och avfall. Det här innebär såklart att oavsett vilket så måste vi alltid arbeta aktivt med att få ner miljömässiga fotavtryck. Sol, vind, vattenkraft ger lägre utsläpp av koldioxid ur ett livscykelsperspektiv än el producerad från fossila energikällor. Men sett ur ett livscykelsperspektiv är det idag kärnkraften som har det lägsta koldioxidavtrycket. Det finns få verksamheter i samhället som är så viktiga som elförsörjning. Utan elen stannar Sverige, inte minst när vi elektrifierar än mer. Elförsörjningen måste därför vila på en stabil grund och ha en vetenskaplig och teknisk utgångspunkt. Och det är också viktigt med leveranssäkerhet. Vi behöver ju alltså inte bara ha el när det blåser, utan mig veterligen kan man behöva tända en lampa då och då även när det är vindstilla. Fru talman, jag har frågat ministern om en parlamentarisk kommission som skulle också kunna få upp till uppgift att genomföra en riskanalys och arbeta med att lägga fast demokratiska strategier för land- och havsbaserad vindkraft. Då får jag till svar en utredning som föreslår att man ska ta bort det kommunala vetot. Jag vet inte riktigt vad som gick fel här, om min fråga missuppfattades totalt eller om ministern på allvar tycker att en process kan bli mer demokratiskt om en kommun inte får ha vetot i en sån stor fråga som en vindkraftsetablering är. Eller är det just att det inte är demokrati som är ute efter det i det här fallet? Eller är det enkom vad ministern och hans parti tror är det enda rätta för Sverige? Fru talman, regeringens politik går ju på väldigt många håll. Åt så fel håll vad gäller miljöpolitiken. Och där utsläppen minskar allt för långsamt eftersom åtgärderna endast är en ganska stor symbolpolitik, så känns faktiskt inte trovärdigheten i den här debatten om vindkraft heller särskilt trovärdigt. Jag tycker det är viktigt att vad vi än gör, vilka steg vi än tar, så måste vi vara noga med att vi vet att det här är bästa för våra barns framtid, för våra barnbarns framtid. Och jag kan inte säga med den forskning som vi har idag att det här är det. Tack. Tack så mycket. Miljö- och klimatminister Per Bolund, Miljöpartiet. Varsågod. Ja, men jag får väl glädjas, tack för talman, att Alexandra Anstrell säger att buller är ett generellt problem. Och då ser jag ju fram emot väldigt många interpellationsdebatter där Alexandra Anstrell också ställer frågor omkring trafikens buller eller buller från industrianläggningar eller de konflikter som uppstår i städer där nöjesanläggningar vill spela hög musik medan närboende kanske tycker att det är jobbigt och störande för nattsömnen. Så att det vore ju väldigt spännande att någon gång ha en debatt med Alexandra Anstrell med någonting som inte bara berör Alexandra Anstrells motstånd mot vindkraft. Den typen av debatter har jag ju saknat. Men jag ser fram emot att de kommer framöver. Och återigen så är det ju tydligt vad som är Alexandra Anstrells bakomliggande motiv. Det Alexandra Anstrell efterfrågar är en kommission, en parlamentarisk kommission, men som bara ska jobba med en enda fråga, nämligen den som Alexandra Anstrell verkar ha fastnat i, säga vindkraften. Det handlar inte om att arbeta för att generellt hantera bullerproblematik eller att diskutera utmaningar kopplat till vårt mål att bli ett fossilfritt samhälle, utan det är som vanligt ensidigt fokus från Alexandra Anstrell att bara fokusera och måla upp väldigt stora problem kopplat till vindkraft. Jag tycker också att det är bekymmersamt med Alexandra Anstrells antydningar om att vi ska styra forskningen. Att vi ska bestämma vad forskningsmedel ska användas till och vilka områden som forskare ska ägna sin tid och sina resurser åt. Jag tycker att det är en ganska farlig inställning. Jag har den väldigt självklara åsikten, eftersom jag själv också har varit forskare tidigare, att det är väldigt bra om vi ser till att man har forskningsmedel som kan användas för att forska brett kring samhällsfrågor. Och där finns det ju ett forskningsprogram som har arbetat sedan många år tillbaka som heter Vindval. Och där vi också ser till att det finns medel avsatta, det finns tid för forskare att kunna gräva ner sig i frågor omkring vindkraften, alla de utmaningar och målkonflikter som finns kring vindkraft, precis som det finns kring alla andra frågor i samhället. Och att det är alldeles utmärkt att man har tittat på väldigt många aspekter. Både buller men också andra frågor kopplade till vindkraften och fått väldigt mycket och väldigt tydliga forskningsresultat. Men någonting säger mig att Alexandra Anstrell kommer ju aldrig någonsin vara nöjd. Hur mycket forskning som än görs och hur många studier som än visar på att vindkraften är hårdare reglerad än andra samhällsfunktioner när det gäller buller. För att Alexandra Anstrell har en mission.
att hela tiden väcka tvivel och så tvivel omkring vindkraften. Och någonstans känns det ju som, det finns ju en väldigt gammal berättelse om Don Quixote som slogs mot väderkvarnar. Och någonting säger mig ju att Alexander Anstrell är vår moderna tids Don Quixote som slåss mot de väderkvarnar som vi har idag, det vill säga vindkraftverken. Och som ju nu hjälper oss så mycket i omställningen till ett hållbart samhälle och till en hållbar energiförsörjning. Där ju vindkraften inom de närmaste åren kommer att ha gått om kärnkraften i produktion av ren förnybar el. Och där ju som sagt vår industri väldigt tydligt säger att det vi efterfrågar, det våra kunder efterfrågar, det som ger oss konkurrenskraft på de globala marknaderna, det är om Sverige fortsätter att investera i vindkraft, i förnybar el. Det är det våra kunder vill ha. Och man skulle ju kunna önska att Moderaterna också kunde någon gång lyssna till den tunga industrins intressenter och höra vad det är de efterfrågar. Jag vill också verkligen poängtera att tekniken går väldigt snabbt framåt när det gäller vindkraften. Och det vi ser nu är ju att det inte kommer behövas fler vindkraftverk än vi har idag för att öka produktionen. Utan det som händer är att man byter ut gamla ineffektiva vindkraftverk mot nya som producerar betydligt mer. Och den utveckling jag ser, det är ju att det kommer få en väldigt kraftig utbyggnad av vindkraften till havs. Och där minskar ju också väldigt mycket de konflikter som Alexander Anstrell tycker så mycket om att belysa här i talarstolen. Till exempel bullerproblematik för närboende. Och det är någonting som Alexander Anstrell borde uppskatta om hon inte var emot vindkraft. Tack så mycket. Alexandra Anstrell, Moderaterna, varsågod. Slutreplik. Tack fru talman. Tack ministern. Ministern pratar väldigt mycket om det här med rimliga avvägningar och jag tänker att det är precis det vi behöver göra och som inte görs idag och som ministern heller inte har i sitt anförande. Men ministern pratar också om att vi ska ha fler debatter om buller. Och fru talman, då tänker jag att då får man vänta tills vi har bytt ut den här regeringen så får han ställa de frågorna själv. Ministern talar i sina svar till mig om det här med vindkraft och om att Sverige ska bli världens första fossilfria välfärdsland. Fossilfritt betyder alltså att elen inte produceras direkt från fossila bränslen som olja, kol och gas. I Sverige kommer den fossilfria elen från kärnkraft och förnybara energikällor, då framförallt från vattenkraft. Jag tänker att ökningen av antalet vindkraftverk och höjningen av höjderna på dem, de blir enormt stora ingrepp i våra natur. Och det är någonting som minister Bolund vägrar att svara på. Ett ingrepp i naturen är ett mycket, mycket större, egentligen nu mycket, mycket större än när man byggde ut vattenkraften en gång i tiden. Och jag vet hur debatten gick då. Vill verkligen ministern att alla dessa ingrepp på vår miljö ska göras utan tillräcklig forskning, utan tillräckligt stöd? Vad säger ministern till alla de här människorna ute på landsbygden? De som har valt att bosätta sig där, inte för att de är ute efter ett urbant ljudmiljö, utan för att de är ute efter lugnet, för naturen och många andra positiva effekter. Där de upplever att vindkraftsbuller skulle förstöra både deras liv och deras sömn. Och hela totalen. Jag tänker, här går vi fram med massa beslut utan rejäla underlag. Kan minister Bolund verkligen stå för det till sina barn, barnbarn och andra efterkommande? Tack. Tack så mycket. Och då var det slutreplik för miljö- och klimatminister Per Bolund, Miljöpartiet. Varsågod. Ja, tack. Ibland i de här debatterna så efterfrågas det väldigt tydliga svar. Och att man tycker att vi ibland inte svarar tillräckligt tydligt. Och här vill jag ge ett extremt tydligt svar till Alexander Anstrell. Ja. Jag uppfattar att vi har tillräckligt beslutsunderlag för att kunna bygga ut den förnybara elen. Det har forskats väldigt mycket i Sverige och i andra länder. Och vi har väldigt bra uppgifter och kunskap omkring olika former av effekter från förnybar el, till exempel vindkraft. Och som sagt, min misstanke som väl bekräftas för varje interpellationsdebatt som jag har med Alexander Anstrell här är att det spelar absolut ingen roll hur mycket kunskap och hur mycket forskning som görs kring vindkraft. Alexander Anstrell kommer ändå fortsätta att vara emot den, vilket jag beklagar. Jag tycker att man ska lyssna till forskningen och det är det som jag ägnar mig åt. Men jag tycker också att det är väldigt tydligt. Marknaden har valt det förnybara. Marknaden investerar nu hundratals miljarder i vindkraftsutveckling i Sverige. Och även solcellerna växer väldigt snabbt. Samtidigt som det inte investeras i ny kärnkraft i vårt land. Och inte heller utan subventioner i något annat land heller. Och Moderaterna var ju en gång ett marknadstillvänt parti som trodde på marknadskrafterna. Men
när det gäller just den förnybara energin, när det gäller just vindkraften, så fortsätter man att agera som Don Quixote. Man fortsätter att kämpa mot imaginära väderkvarnar istället för att bejaka den teknikutveckling som nu kommer. Istället för att bejaka den utveckling som också industrin så tydligt ber om. Det vill säga, låt oss nu använda de energikällor som finns i vårt land och som finns tillgängliga för oss utan att vi behöver göra oss beroende av andra länder, som gör att vi får en större energisäkerhet, att vi också får en kraftigt ökad energiproduktion där elen kan ersätta de fossila bränslena när vi gör stål eller när vi bygger nya bilbatterier. Och jag måste säga att jag upplever det som väldigt märkligt att man inte kan välkomna den utvecklingen. Och självklart måste vi hantera de målkonflikter som dyker upp när vi har en utbyggnad av verksamhet i Sverige. Och det tycker jag att vi gör och det borde vi vara glada över. Tack. Tack så mycket. Och debatten med anledningen av interpellation